Charlie, the Fadoon Hat. Oh. Jag... Du stal dem. Tänk dig tillbaka den. Du stal dem. Nej, Pyre. Men du. Ja. Oh, fasen. Allt jag har är en längtan och en dröm om att det sker, att jag är er flicka. Och jag låtsas ni bara res bort och jag får brev från er och ni lovar eran kicka att komma snart, kom snart, ta mig med. Ni lovar att mig aldrig överge. Ni gav mig hoppet som gror, för om bara jag tror kommer ni snart, kommer ni snart. Kommer ni snart?